Nu är jag på väg att träffa en beteendevetare som ska hjälpa mig klara av den här proaktiva utmaningen. Han kommer ge mig råd om hur jag ska kolla på mina vanor och anpassa dem så att jag kan klara det både kortsiktigt och långsiktigt. Kruxigt är för mig som alla 50-åriga män så har jag mina vanor och jag är lite nervös och faktiskt lite tveksam om jag kan klara av allt han kommer att rådgiva mig om. Det är upp till bevis. TV- och dansprofilen Tony Irving är en av alla svenskar som har ett för högt kolesterolvärde. Något som faktiskt gjort honom fet på insidan av kroppen. Så, välkommen. Hej. Och därför tar han nu hjälp av olika experter för att på allvar investera i sin inre hälsa. Han har påbörjat arbetet med att förändra sin kost och nu måste han ändra sina dåliga vanor. Och det ska psykologen Jonas Blom hjälpa honom med. Jag brukar säga att man ska inte bryta sina vanor, att man ska förändra sina vanor och utföra andra beteenden istället. För något som är väldigt svårt är att bryta vanor och bara sluta göra någonting. Det är väldigt mycket bättre att ersätta det med någonting annat. Sen augusti förra året så har jag jobbat 7 dagar i veckan, 12 timmar per dag, dygnet runt. Och som nu, jag har bara haft 3 lediga dagar sedan jul. Så för mig att hitta de här former och strukturer kommer vara väldigt svårt. Hur ska jag jobba för att ändra nu? För att ett beteende ska utföras så behövs det 3 saker vid ett och samma tillfälle. Det mest akuta Tony måste göra nu skulle jag säga är att ersätta de här dåliga valen eller dåliga vanorna som han har med någonting som är så mycket bättre som faktiskt gör att han beter sig på ett hälsosamt sätt som han ju faktiskt vill göra. Det behövs tillräcklig motivation för att utföra beteendet. Det behövs tillräcklig förmåga för att utföra beteendet. Och det behövs också någonting som påminner eller triggar igång beteendet, om man säger så. Jag är stressad, upp i varv. Har inte tid, känns det som att lugna ner mig. Okay. Och sen att jag prioriterar inte när jag äter. Och sen när jag äter, för jag vet inte om jag ska äta snart. Ah, nej. Eller så tar jag en himla massa mat på en och samma gång. Mm. Och bara fyller tallriken. Okay. Du skulle kunna angripa det här problemet på 2 olika sätt. Antingen att du har en hög motivation att bara ta halva tallriken till exempel. Och då skulle du behöva kämpa emot den här hungern som du kanske känner och den här osäkerheten när du kommer få mat nästa gång. Och det andra angreppssättet det skulle vara att faktiskt stärka din förmåga att göra som du vill. Och i det här fallet kanske skulle vara en sån enkel sak som att minska storleken på tallriken. Då är det fortfarande väldigt lätt att fylla tallriken. Och det är också väldigt lätt att göra som du har bestämt dig för att göra, nämligen att äta lite mindre. Det kanske kommer vara så att han hoppar över ett träningspass för att han är trött. Eller att han gör ett lite sämre val i restaurangen eller i matvarubutiken. Och att då se de tillfällena som ett litet snedsteg istället för ett totalt misslyckande. Då det är lika bra att gå tillbaka till de gamla vanorna igen. Det är en väldigt viktig faktor i det hela, att fortsätta på den vägen man redan har påbörjat trots att man kanske kliver ifrån lite då och då. Ja, det är 3 tidliga steg för mig att göra egentligen. Jag kan börja med tallrikarna när det gäller maten. Precis. När det gäller träningen, jag kan förbereda mig kvällen innan samtidigt som jag hittar saker jag kan göra hemma. Ja. Och sen den tredje är berätta för folk. Det finns ingen sätt för mig att hoppa av eller backa ur eller fuska i det här. För jag har redan utsatt mig för att alla kan se att jag gör det. Så den uppenbarelse som jag precis fått där är en liten chock för mig. För jag tänkte inte på det innan.